Fyra. Antalet besökare på en djurpark ökar procentuellt lika mycket varje år. 3 år i rad. Så har vi tiden som är 3 år. Den totala ökningen under 3-årsperioden är 52%. Beskriv detta med en ekvation, så vi kan börja med den. Så A. Om vi säger så här, det är procentuellt, så vi har I är lika med ursprungsvärde multiplicerar med A upphöjt till X. Det vet inte vi. Det vet vi vad det är C. Det vet vi vad det är I. Det vet inte vi vad det är A. X vet vi också. Så om vi tittar på den här nu då. Tittar först. Ursprungsvärde är C. Det gör ingenting att vi skriver C. Vilket tal som helst betyder det. Och sen A. Det vet inte vi heller. Men vi har tid som är 3. Och sen det skulle öka. Den här ursprungsvärdet skulle öka 52%. Så det måste vara från 100% till 52%. Plus 52% är 152% eller 1,52 av det ursprungliga. Så. Sen om vi dividerar den alla med C. Så att den här blir 1. Den här blir 1. Allihopa. Alla C blir 1. Så har vi A upphöjt till 3. Är lika med 1,52. Den där är en ekvation. Lite här ser jag igen. B. Beräkna den årliga ökningen i procent. Så kom ihåg att A är bara förändringsfaktor. Det är inte årliga ökningen eller minskningen. Det är bara förändringsfaktor. Så vi ska lösa A nu. A upphöjt till 3 är lika med 1,52. Det finns 2 sätt att göra. Jag gör här på sidan också. Samma sak. A upphöjt till 3 är lika med 1,52. Den första sättet är att ni tar ruten, att tredje ruten ur av båda led. Så. Och den andra sättet är att ni tar upphöjt till inversion av 3. Och inversion av 3 är en tredjedel. Så att när jag multiplicerar upp exponenterna, om jag multiplicerar den här med den här, så får jag A upphöjt till 1 som är bara A. Egentligen. Sen löser jag genom att A kommer 1,52 upphöjt till i er räknare 1 dividerat med 3. Den där parentesen är viktig därför att min räknare kan inte räkna. Om utan parentes så min räknare tänker att 150 upphöjt till 1. Och sen räknar den och sen dividerar med 3. Då blir det fel. Men om det sätter in i parentes betyder att miniräknaren följer prioriteringsregel. Så om jag skulle visa er min skärm nu då. Så har vi där. 3. Shift. Och sen exponent där upphöjt till. Så får ni den där. X-ruten ur. Men vi har skrivit 3 där. Det betyder att det är tredje ruten ur. 1,52. Så fick ni det. Ungefär 1,15. Och den andra. Om man skriver 1,52 upphöjt till. 1 dividerat med 3. Så får ni exakt samma. Så cirka. Kan vi säga 1,15. Och det här också cirka 1,15. Men vår svar är procentuella ökningen, årliga ökningen. Då får ni få bort den originalvärde som är 100%, så 1,15. Subtraherar den med
100% därför att det var 100% från början, så har vi 0,15 som motsvarar 15%. Så om den totala ökningen som står här är 52% och det är procentuellt, det är exponentiellt, alltså ökningen på ökningen, det vill säga att den har ökat 15% varje år. 15% varje år.